så har hon under sin födelsedag alltid jobbat dygnet runt. Hon har nästan aldrig under de här 4 åren fått... Hon fyllde år igår. Och hon är en eldsjäl. När alla andra har gått hem härifrån, det är då hon sitter kvar och sliter. Hon har tagit hand om massa problem och löst det skitsnyggt. Och jag tycker att vi tillsammans ska faktiskt sjunga för den här tjejen som fyllde år igår. Och hon heter... Hon fyllde år igår. Och jag tycker att vi ställer oss upp och sjunger för henne. För jag vill att vi ska... Ni fattar inte vilket jobb det är hon gör. Och äntligen, så här 5-årsjubileumet, så får vi ge någonting tillbaka till de här fantastiska människorna som gör det här. Och jag tycker vi tillsammans tar ton och säger... Jag mår...